Jag ska börja med att läsa det här eh, citatet som fanns i den här inbjudan som Ylva har skickat ut. ”Felstegen behöver förlåtas och glömmas. Till det mänskliga livet skulle inte kunna gå vidare om människor inte ömsesidigt befriade varandra från följderna av vad de har gjort utan att veta vad de gjorde. Endast genom upprepat ömsesidigt avbördande och befrielse kan människorna, vilka kommer till världen med friheten som gåva, förbli fria i världen. Och endast i den mån det är beredda att ändra sig och börja på nytt kommer det att kunna hantera en så enorm och farlig förmåga som förmågan till frihet och till början. Hanna Arendt så hon, eh, tar i början av, av sin karriär upp förlåtelse eh, ur två olika perspektiv. Och hon menar att det finns två sätt som, som man kan få förlåtelse. Och det ena är eh, om det är en auktoritär person eller en auktoritet som förlåter. Och i, I mänskligt fall så kan det egentligen bara vara föräldrar som då förlåter sina barn. Men i alla andra fall så menar hon då att det är alltså någon slags gud som kan förlåta människan. Eh, men det andra sättet som man kan få förlåtelse enligt henne, i hennes tidigare skrivelser så är att den som har blivit utsatt för oförrätten den som har blivit utsatt för ett brott, blivit utsatt för någonting, förlåter och liksom fråntar förövaren ansvaret. Att det är de enda sätten som det kan på något sätt finnas en förlåtelse. Och hon delar upp... Förutom förlåtelsen så har hon hämnden som en motvikt. Jag ska säga färdigt om förlåtelsen. Först förresten, för hon går vidare sen i sin senare, um, sina senare skrifter om, om förlåtelse. Så, så får den mycket större betydelse och en mycket um, mera mänsklig klädnad. Kan man kanske säga. Alltså att, att det blir som en, en sak som blir väldigt viktig i människornas um, varande tillsammans. Um, så att hon ändrar liksom sin bild så småningom som ju ofta händer när man funderar vidare på saker. Uh, Hämnden är ju väldigt lätt att förstå. Hon pratar om, om sig hämnd och försoning. Och Hämnden förstår ju alla. Det är ge tillbaks med samma mynt. Någon har gjort någonting åt dig. Du gör samma sak mot den människan eller någonting värre ibland. Uh, och hon pratar om att det här visar på brister i tilliten för att Um, dels i tillit till den andra människan, den som har gjort någonting mot dig. Um, för att du får behov av att hämnas så betyder det att du inte kan lita på att det ska gå att gå vidare på något annat sätt tillsammans med den här personen eller att ni ska kunna på något sätt um, ja, reda ut eller hur man nu ser på det. Uh, och Sen brister det också i tillit på det sättet att man har inte tillit till sig själv. För att om man menar att man kan hämnas på någon så då betyder det också att jag tänker som mig själv att jag ska kunna göra lika hemska saker mot någon annan. Och om det inte skulle vara så, så då, då skulle man ju inte heller tänka i de banorna att man skulle ge tillbaka med samma mynt. Så hämnden är liksom inte någonting som hon tycker förstås att det är någon, någon lösning och hon tycker också att förlåtelsen lite påminner om i de här tidigare skrifterna så, så tycker hon att förlåtelsen påminner lite om hämnden, i det att det också brister i tillit där för att man kan liksom släppa bara det här som har hänt på något sätt. Så hon hittar då en, en annan väg, som hon kallar försoning. Och som hon verkar förespråka i alla de här, de här bitarna. Hon, hon verkar lite obekväm med den här intimiteten och närheten kärleken som behövs för att det ska kunna komma till förlåtelse. Det verkar som att hon... Um, ja, hon är obekväm med det. Hon vill, hon vill hitta fram till någonting som inte kräver att jag är sårbar och intim med någon. Liksom, att jag möter människor på det planet. Utan hon vill hitta mera någonting som passar in i den politiska sfären. Hon pratar ju om, om den politiska sfären, att det är där människor, märs, människor möts, i ett fritt samhälle. Så är det är en... en det är det politiska utrymmet. Och då menar hon ju förstås inte att, du, att människor hör till olika politiska partier utan hon kallar eh, den samhälleliga eh, gemenskapen och, och samvaron så kallar hon för politik. Att det är den politiska eh, sfären. Och eh, ja, den här försoningen då. Så den, det där finns, det som respekt, det är en slags politisk vänskap. Det är, är något som inte kräver kärlek och intimitet. Um, det är en slags Ja, en, en, en kärlek utan intimitet. Jag vet inte hur, hur jag ska annat förklara det. Och hon anser då att den här försoningen handlar inte om att komma till rätta med personen i fråga som har gjort någonting mot dig, utan det handlar om att försonas med det som har hänt mig. Det som har hänt, det som har blivit utfört mot en person mot mig då till exempel. Så då, då försonas jag inte med personen som har gjort det utan jag försonas med det som har hänt. Och det är ju också ett sätt att lite så där, det med att ta distans. Alltså man märker det i de här, hur hon gör att det blir lite så. Um, ja, när det gäller förlåtelsen, det glömde jag att säga. Hon, hon menar inte Alltså när hon pratar om förlåtelse, att man kan förlåta varandra och att man ska förlåta varandra. Hon pratar om det som att det är väldigt viktigt. I Människans villkor så har hon ett helt kapitel som handlar om förlåtelse. Och där pratar hon om det på ett helt annat sätt än vad hon gör i den här första eh, Denk som hon har skrivit de här första förlåtelsetankarna i. Och, eh, eh, ja, det handlar om sådana saker som, som man har gjort då utan att mena göra illa. Sånt som man inte har förstått att man har gjort. Sånt som man kanske inte har förstått vad det kommer att leda till. Mm. Men det finns saker som inte kan förlåtas och det är sånt som, som är utifrån liksom, som är ont, som är från ja, det onda. Men hon konstaterar också någonstans att det är väldigt sällan människor gör illa utgående från den. Punkten, utan oftast så, till och med fast det kan se ut som att eh, en människa är, jag gör någonting utifrån något motiv, som jag ett rasistiskt motiv eller ett, någonting, så kan det hända att det inte alls är menat så från början. Att det är inte är det som är utgångsläget, det är inte det att de menar liksom från den synvinkeln utan det, eh, det kan liksom vara i oförstånd eller att man Ja, bara inte tänkt tillräckligt på vad man håller på med. Eller, alltså sådär. Och sånt, sånt kan man förlåta, sånt går liksom att, att arbeta sig igenom. Men, men de här sakerna som är av, av ondo, så det, det går som inte att förlåta och, och då, då omfattar det inte liksom förlåtelsen förbrytarna. Men annars så, så är det liksom en, en plikt nästan, att förlåta. Mm. Sen, jag har funderat väldigt mycket på vad vi gör med, med oförrätter där det inte finns någon som är tydligt skyldig. Jag menar, Det är ju enkelt om någon kommer att sparka mig på smalbenet och så gör det jätteont. Okej, okay, vi behöver reda ut det här. Eller liksom, ja, jag kan förlåta det. Eller, eller om det händer något jättejobbigt, alltså på riktigt allvarligt så kan man som ändå veta att okej, okay, den här människan gjorde det här åt mig och nu behöver vi jobba med det här. Men i de fall där det inte finns tydligt skyldiga eller där det är svårt att veta vem har gjort vad så att den här hemska situationen har uppkommit. Och jag har ett exempel som jag har tänkt dela med er om det här. Som är från 2017. Och det är, handlar om Benny Fredriksson um, ni känner säkert till honom, för att det var en jättestor nyhet när det begav sig. Men Benny Fredriksson han var teaterchef på Kulturhuset Stadsteatern i Stockholm. Han blev anklagad 2017, i, i samband med metoo. Så blev han anklagad för att ha tvingat en skådespelerska till att göra abort. Och den här nyheten så tog Aftonbladet fasta på Med... Uh, Åsa Lindeborg i spetsen. Och det blev en enorm nyhet och på bara några månader så blev det ett enormt drev efter honom. Och han uh, klarade inte av den pressen utan efter det, fyra månader så tog han livet av sig. Uh, och sen efter fem dagar uh, så var förundersökningen klar. Och då kom det fram att det inte stämmer, de här anklagelserna. Så att det blev liksom ett jättedrev. Han blev anklagad dels för det där men också antydningar om att han hade gjort andra saker. När det sen kom till kritan så hittar man inte ens den här människan som från början hade anklagat honom. Utan det var väldigt så där, eh, tydligt att någonting har farit fel någonstans här. Sen fick man nog reda på att han har gjort saker som folk har stört sig på. Han var en ganska um, auktoritär, dominant chef. Han, han uh, hade många saker som, som människor tyckte att, att han skulle borde bättre på. Det fanns absolut kritik mot honom, men ingenting som han skulle ha varit liksom... Som skulle ha blivit en, en sak som han ska kunna bli dömd för eller, eller att han skulle ha begått något brott eller att han skulle ha utöva någon makt mot någon enskild människa. Um, så han blev som frikänd på alla punkter. Det fanns, det fanns ingenting vi kunde visa på att han, han var skyldig till som man skulle ha kunnat liksom rättfärdiga den här, det här drevet med. Um, ja, han hade ju... Han hade familj och han hade förstås nära och kära, många vågade inte säga någonting överhuvudtaget under det här drevet. Och det finns ju jättemånga nivåer av, av skuld och skam och eh, anklagelse, hämnd och eh, behov av förlåtelse. Och både när det gäller att, att be om och få förlåtelse och, och sen eh, ja, försoning på alla, i alla olika de här grupperna. Men hur gör man då när en människa inte lever mer? Eh, hur, hur gör vi när det är någon som hinner dö innan vi hinner, hinner reda upp saker. Att den här frånvaron av tydligt skyldiga så gör, så gör det ännu mer komplicerat. Så det finns väldigt mycket olika nivåer i det här som jag tycker att det är intressant och eh, komplicerat. En av de saker som de anklagade honom för när jag sa att han var dominant och sådär, så var att, att han Människor kände när de var i närheten av honom att de behövde göra sig mindre när han var där för att han tog upp så mycket rum och att det inte gick att säga emot honom riktigt när han sa någonting. Och det här är kanske någonting som jag kan tänka mig att det finns många chefer som, som har en sån kritik mot sig. Men mm, man kan ju argumentera att han åtminstone på något sätt i hela den här... I slutändan, i och med att han valde att ta liv av sig så blir, blir han ju liksom... Dels måste hans familj leva med att han gjorde valet. Det är en problematik. I allt det här att han har betett sig liksom på ett sätt mot medarbetare som gör att det ens finns den här kritiken så kan man ju kanske se att han har någon slags ansvar förstås där, och familjen ska liksom efteråt på något sätt hantera allt det här. Dels är att han blev utsatt för det här, dels att han tog livet av sig och sen ja, allting som kom i efterdyningen. Sen kan man fundera på att, är det, kan man se det här att han valde att ta livet av sig som en sådär, eh, någon slags antydan om att han kände skuld, att han hade någon skyldighet i allt det där att det fanns någon sanning i det. Eller är det bara det att det blev för hårt tryck på honom att han inte klarade av det mera? Uh, är det en slags, kan man säga det som en slags hämnd mot dem som, som förföljde honom? Att han liksom, Nå, nu fick ni som ni ville. Eller liksom sådär någon slags, bara att de skulle få må dåligt över vad de ställt till med. Det är ju omöjligt att svara på förstås eftersom ingen vet precis vad han tänkte. Jag tänker att just i det här exemplet så är det enda alternativet så är kanske det här försoningsbegrepp, försoningstanke. För att det är väldigt svårt att tänka förlåtelse där på det sättet att, att man ju inte kan reda upp det med honom. Och, ja, men be honom om förlåtelse eller ha honom att be om förlåtelse av någon. Men försonas med det som har hänt det är ju en, en tanke som man kan förstå i det här. I efterdyningen av det här så finns det många som blir utpekade som, som skyldiga till det här drevet, till exempel då den här Åsa Lindeborg. Och hon har liksom efteråt gjort någon slags avbön. Hon har skrivit om det här som hände och hon har försökt förklara. Och där finns också en massa nivåer av hur ska vi se det här för att Aftonbladet var i knipa, de höll på att gå i konkurs. Det här kom som en väldigt läglig stor nyhet att börja sprida. De fick ett enormt uppsving med Aftonbladet i och med att de körde igång det här drevet. Det är också omöjligt att veta att var det, var det ekonomi som låg bakom, var det ekonomisk vinning som låg bakom där, att man kanske tittade lite slarvigt på vad som faktiskt hade hänt och bara körde på för att man visste att man skulle få läsa det på det sättet. Det är också totalt omöjligt att veta om ingen som har varit inblandad säger rakt ut hur det har varit med det. Um, och jag tänker med, med den här Åsa Lindeborg. att, att hon kanske... Jag menar hon kanske både medskyldig och ett offer i allt det här. För att hon, hon var ju inte ansvarig för alla som kom med på tåget i drevet och hon planerar ju inte ett drev. Jag menar det är ju som svårt att veta hur man hur man ska ta fasta på de där sakerna. Och finns det ens en skuld peka på någonstans? Det blir så otroligt diffust det här när det är så många nivåer och, och en sån otydlig eh, fråga om vad som egentligen, vem som har drabbats av vad, för det finns så många människor som drabbas. Eh, det har skrivits om, om just Åsa Lindeborg efteråt, att hon, tog, hon steg fram och tog sitt ansvar och, och ville liksom på något sätt göra avbön efteråt på ett större sätt än vad, vad hennes position på tidningen hade krävt. Och sen kan man fundera på, mycket liksom med henne då, att den här personliga moralfrågan... Att vilken, vilken betydelse har den i det här fallet? Och hur ser alltså hur ser den ut? Jag har mest frågor om det här som ni kanske märker. Det, det är inte som så. Jag har inte som så mycket så att jag säger att så här ska det vara, utan det, det väcker en massa frågor hos mig och jag hoppas att det är det vi kan diskutera sen efteråt. Vi ska se. Ja, och hur? Ja, det var det jag tänkte säga om det där med Jag tappar tråden lite där. Att hur ser den ut för en enskilde? i ett system som lägger allt ansvarsutkrävande på, på liksom den som ska ge ut tidningen. Alltså det, blir liksom en, det finns så många olika bitar. Um, hon tog sitt ansvar, men vad jag vet så har inte liksom tidningen som helhet alltså, tagit ansvar för den här händelsen. Till exempel. Sen har vi alla de här som teg. Alla kulturprofiler, alla bekanta, alla journalister, medarbetare, vänner som inte sa någonting emot Reve som inte ställde sig på Benny Fredrikssons sida. De lät bli att säga vad de tyckte själva för att de var rädda för att bli utsatta för samma saker. Kan någon av de här människorna förväntas att veta att han skulle inte orka med det här? Kan man förväntas på något sätt ha ett ansvar när en annan människa ta sitt liv. Att va vara liksom den här ja, kan, kan du ställas som skyldig för att han tog livet av sig. Och vad är det värt att stå upp för någon annan? Om det händer något så här. Att man ser att någon råkar ut för någonting som man tänker att det där blir nog jättehård press på dem. Var finns ansvaret hos mig? Var finns ansvaret hos den som kanske har gjort de här sakerna de blir anklagade för. För um, vad finns ansvaret hos dem som skriver saker på internet? Jag menar, det... Ja, det finns jättemycket att fundera på. Mm. Dessutom är det det, att det finns Både den här aspekten av att det är individuella möten. Det handlar om möten mellan ja men Fredriksson och den påstådda offret. Det handlar om möten mellan Fredriksson och journalisten. Det handlar om många olika individuella möten samtidigt som det är en, en, något slags kollektivt, eh, diffust fenomen. Och att Det handlar om något slags kollektivt ansvar som vi behöver se på. Vad utsätter vi varandra för, för i samhället, i subkulturer? Ja, och vad blir följderna av det som vi utsätter varandra för? Förlåtelse, så handlar enligt Arendt väldigt mycket om frihet. Att man behöver lyfta av liksom bördan av varann. Um, och det handlar om ansvar och på någon nivå om kärlek. Det kanske handlar om den vänskapliga kärleken som, kärleken som Arendt kallar respekt. Men vad en människa gör av det som man blir utsatt för så hamnar ju egentligen i första hand på den människan. Alltså om jag blir utsatt för någonting så handlar det i första hand om vad jag gör av det som jag blir utsatt för. För att komma vidare, alltså. Samtidigt så är det en jättesmal balansgång för att det kan ju vara situationer där, där man har utsatts för trauma som man inte kan ha någon kontroll över. Uh, ja, men en människa som har blivit utsatt för nå någonting, ja, men en, en våldtäkt som ger ett trauma eller en någon människa som blir utsatt för tortyr. Det kan bli sådana trauman så att man sedan inte kan Liksom på samma sätt ta ansvar för vad, vad som händer efteråt. Inte i alla fall i någon närstående tid. Och genom att fokusera på det här exemplet, alltså se på det här diffusa, otydliga exemplet där man inte kan riktigt peka ut någon skyldig eller ens exakt vad som är kanske förseelsen i det här så, så skiftar fokuset bort från, från hela den här skuldfrågan och vi behöver se på det mellanmänskliga, men, mellanmänskliga, vi behöver se på relationerna mellan människor. Vad gör vi av de här relationerna? Hur går vi vidare där? Hur kommer jag till rätta med vad jag har drabbats av? Och väldigt många gånger när jag har hållit på att fundera på det här så så ser jag just det här försoningstanken, arens försoningstanke och hur, hur jag förstår att det blir liksom en... Ett sätt som man lätt tar till och som, som säkert fungerar bra för att på något sätt komma vidare. Att man får bara som det själv och försonas med det som har hänt för att sen kunna gå vidare. Mm, men det behövs ändå någon slags öppenhet för att det kan vara. finnas ögonblick av människomöte och Förlåtelseögonblick. Det kan uppkomma de här stunderna där... Nu hittar jag bara på, Det jag vet inte alls om det har hänt men vi säger att Åsa Lindeborg skulle träffa hans fru, alltså Benny Fredrikssons fru. till exempel. Uh, och vad helt så att be om förlåtelse och var väldigt ledsen över det som har hänt och sin del i det. Och uh, möjligtvis skulle den här frun då kunna förlåta vad vet jag, men där krävs ju en sårbarhet och ett, och ett närmande och en intimitet som då Arendt är på sätt och vis väldigt obekväm med. Jag ska läsa ett till citat av Arendt. Hon säger så här. Om vi inte skulle kunna förlåta varandra, det vill säga ömsesidigt ömsesidigt avbörda oss konsekvenserna av våra gärningar, skulle vår handlingsförmåga begränsas till en enda handling vars konsekvenser på gott och ont skulle förfölja oss hela livet. Vi skulle vara vilsegångna i våra ensamma stämningars labyrint, vilken vi endast skulle kunna räddas ifrån genom ett rop från omvärlden som genom att binda oss till de löften vi har avlagt bekräftar vår identitet respektive konstituerar den överhuvudtaget. För henne är det här liksom en totalt eh, grundläggande... ...kommer det fram i eh, eh, människans villkor och sen också i eh, Eichmann i Jerusalem, alltså den banala ondskan. Att det är en grundläggande inställning på något sätt det här att vi ska kunna avbörda varann det som har hänt det som inte någon har menat för ont. Nu menar jag inte att Eichmann inte menade för ont. Det, det är en helt skild... Sån här. Eh, ja, sak, men hon, hon nämner såna här saker där också. Och... Ja, att det blir annars liksom att hela vår, hela vår, min, min tillvaro, min, mitt jag blir liksom bundet av det här som jag har gjort mot någon annan eller det som den här människan har gjort mot mig. Och i allt det här så förutsätts då, enligt Arendt, pluralitet en närvaro av andra som är med oss och handlar med oss, som utför de här handlingarna med oss. Av avbördande. Arendt menar då att förmågan att förlåta så utgår ifrån handlingsförmågan. Och här innefattas då också förmågan att kunna ta emot förlåtelse eftersom det handlar om ett ömsesidigt avbördande. Och förlåtelse så handlar från en förlåtande synvinkel, dels om att man gör någonting för någon annan. Alltså jag lyfter av... Den som har gjort någonting mot mig så kan jag lyfta av deras börda på ett sätt genom att jag fråntar dem liksom det här eh, att de är skyldiga. Eller jag behöver inte säga att de inte är skyldiga men jag kan säga att jag låter bli att hålla dig emot dem. Att jag ger liksom upp rätten att hålla liksom den här oförrätten eh, mot den här personen som har begått den mot mig. Men det handlar precis lika mycket om, kanske ännu mer enligt mig, om att jag vägrar låta mig bindas av att någon har gjort någonting mot mig. Att förlåtelsen handlar om att jag vill inte låta den här handlingen styra mig framåt. Jag vill inte låta den styra min bild av andra människor, jag vill inte låta den göra mig bitter, jag vill inte låta den um, hålla mig liksom i ett grepp på något sätt. För att så länge jag inte förlåter så upptas liksom mina tankar hela tiden om, av den här hemska saken som har hänt. Och Det liksom bara blir det som hela mitt liv handlar om, om det har varit tillräckligt jobbiga sak som har hänt dessutom. Samma sak gäller ju förstås om jag har gjort någonting mot någon annan. Då är jag också bunden av det därför att jag går, kanske förhoppningsvis, då, och mår dåligt över att jag har gjort det här mot en annan människa. Och ibland så kan det bli så att man blir helt, om man är en känslomänniska som jag, så kan man bli helt handlingsförlamad till sist när man går och liksom bär på de här sakerna för mycket. Ett sätt som, som har ofta funnits hos filosofer när det gäller att se på det här med förlåtelse gentemot en människa som, som har dött, så att det på något sätt upplöses. Den här. Det liksom finns inte det här behovet på något sätt av förlåtelse om någon redan har dött. Mm. Men med det perspektivet så, så blir det som inte riktigt Ja, i alla fall om man har det perspektivet då att, att den här, jag vill inte vara bunden av de här sakerna som har hänt. Så, så då, då kan man inte se den här, att det upplöses liksom på något sätt. Utan då, då behöver jag hitta något annat sätt att, att handskas med det. Och eftersom jag inte kan styra över om den andra ångrar sig, den som har gjort någonting mot mig, om de ångrar sig eller inte. Så kan jag bara fokusera på hur jag hanterar den här förlåtelsedelen. Och det är kanske någonting av det svåraste. Förutom att förlåta sig själv, det är kanske, det är kanske ännu svårare när man vet att man har gjort någonting och lyckas förlåta sig själv. Det är kanske det svåraste. Men annars så är det kanske svårast att förlåta någon som har gjort någonting och som inte ens ångrar sig. Som inte... Ja, bry sig om om de får förlåtelse eller inte. Det kanske, det kanske är något av det, det svåraste att hantera. Och som inte försöker liksom ens göra någon slags, ja men ställa det till rätta på något sätt. en skriver att förlåtelse så är nyckeln till handling och till frihet. Och eh, jag tänker då att kanske det är så. Helt enkelt att jag väljer friheten om jag väljer att förlåta någon. Att det är liksom där som jag får frihet i hela den här. Ja, det är ungefär det jag hade att säga. Tack!